Ja, jag tänkte först att jag ska presentera mig. Susanne Welander heter jag. Och jag är då Polismyndighetens representant, nationell samordnare för försvunna personer och oidentifierade kroppar och kroppsdelar. Jag sitter alltså inte som utredare, utan jag samordnar de här ärendena i form av att vi får in till oss underlag för identifiering. Och som vi då hjälper till ute i regionerna med att försöka para ihop så att vi kan få en identitet på en oidentifierad kropp. I mitt arbete så ingår det också att jobba med lite andra saker, och jag har då fått uppdraget att försöka ta fram en arbetsbok för oss som jobbar med fas 2, som det då heter. Och nu ska jag försöka se ifall jag kan lyckas dela min skärm med er på något sätt. Vi får väl hoppas att det funkar. Det ser ut som om det funkar bra. Då ska vi se. Den här normala utredningsprocessen inom svensk polis är relativt välfungerande. Och det borde ge utredaren en hel del möjligheter att inhämta information. Men när det gäller försvunna personer och andra icke-brott så är lagstiftningen ganska komplicerad. Och det gör att den här utredningen blir väldigt utmanande. Det här är inte på något sätt unikt för Sverige, utan samma sak gäller för väldigt många andra europeiska länder. Och då är en av de saker som vi pratar om är hur många är det som anmäls försvunna varje år då. Och det här är det totala antalet anmälningar som har gjorts de senaste 5 åren. Och den undre raden är då det antal som hanteras utav våran funktion på NOA. Vi hanterar nämligen ärenden som har legat längre än 60 dagar, och där försöker vi inhämta information kring någon som har försvunnit då. Bland de här ärendena så finns det då lite intressant statistik. Vi har då hos vår funktion från 1950 fram till idag registeruppgifter på ungefär 900 personer som fortfarande är försvunna. Och de kan man grovt dela in i följande grupper. Asylsökande som har lämnat Sverige utan att meddela någon myndighet på något sätt. Personer som har begått självmord och som vi aldrig återfinner. 4 av 10 av dem försvinner i vatten eller på eller i havet på något sätt. De som har utsatts för brott. Vilsegångna som vi aldrig återfinner, och det här är särskilt vanligt i fjälltrakterna enligt vår statistik i alla fall. De som då kallas för spårlöst försvunna, och bland de som frivilligt försvinner eller vad de nu gör för att starta ett nytt liv finns även de som är psykiskt sjuka, och till den gruppen tillhör enligt vad vi förstår också de dementa. Generellt kan man säga att ungefär 30 personer kvarstår efter ett kalenderår, men eftersom de hittas många gånger mycket senare än under kalenderåret så blir den här totala siffran missvisande. Det är också så att vi har ett mycket färre totalt antal per kalenderår under de senaste 10 åren, men när man slår ut alla de här 900 över alla åren så blir det ungefär 30 stycken kvar per kalenderår. Och de här siffrorna ska ju då inte på något sätt förväxlas med antalet ärenden rörande försvunna personer, där vi har fått in de här samtalen till regioncentralerna som Anders Lech bland annat pratade om. Då är de ju omkring 25 000 eller 26 000 förra året. Och de får ju som sagt sin lösning oftast inom ungefär 4 timmar. Och i de allra flesta fall så skrivs det alltså inte någon anmälan. När vi pratar om det här med eftersök så är vi i Sverige skickliga på de här räddningsinsatserna som Anders sa. Och utredningarna som startar efter att en insats har genomförts innehåller i de flesta fall tillräckligt med information för att vi ska kunna bevaka och så småningom slutföra det här ärendet. Och siffrorna som sägs är att 97% av alla ärenden rörande en försvunnen person som börjar med en eftersöksinsats slutar med att personen hittas. Och i majoriteten av de fallen så hittas personen vid liv, även när det gäller fjälltrakterna. Och då övergår vi då till utredningsprocessen när vi inte har börjat med en eftersöksinsats, för där har vi då lite speciella problem. Och det överförs även i vissa fall till de andra utredningarna såklart. När det gäller en anmälan av det här slaget så är det oftast så att i många fall så finns det inte tillräckligt med information för att vi ska kunna göra en riskbedömning överhuvudtaget. Och det här är då särskilt vanligt när det gäller personer som har försvunnit under asylprocessen. Under utredningen så är det naturligtvis så att vi utvärderar, inhämtar ytterligare information. Vi gör en förnyad riskbedömning, eller det bör göras i alla fall. Och vi är väldigt beroende av fortlöpande information från familj, vänner, kollegor och andra personer i personens närhet. Men vi har då en del begränsningar vad det gäller vissa utredningsåtgärder. Ett normalt förfarande är att personen efterlyses i samband med att man då försvinner.
Och även om det i 5 § efterlysningskungörelsen står att innan efterlysning sker ska de åtgärder ha vidtagits för att anträffa den eftersökte som omständigheterna föranleder, så finns det inga direktiv rörande vilken typ av åtgärder det här innefattar. Och det är ju då en av anledningarna som vi har gjort att det här med riskbedömning, hur ska vi ha gjort den före eller efter vi har efterlyser den här personen, eller i vilket skede ska det här ske? Själva efterlysningen då, om vi först ska ha vidtagit åtgärder för att efterforska personen och sen efterlysa dem. Det här är lite märkligt hur man ska tolka det här. Ofta så läggs ju de här ärendena ner, och då är det antingen naturligtvis självklart när personen hittas vid liv eller avliden, eller när man anser att det inte går att göra något mer i den här utredningen. Personen i fråga fortsätter att vara efterlyst och försvunnen, och ärendet kan återöppnas om ny information inkommer. Och det är ofta på grund av bristande information som det här läggs ner. Och det här är särskilt vanligt när det gäller asylsökande där omständigheterna kring försvinnandet är väldigt okända. Det är också så att det här kan leda till en brottsutredning. Och då måste det finnas någon form av bevis eller i alla fall sannolika skäl på något sätt. Saklig grund, konkreta omständigheter som pekar på ett brott. Då lämnas det ofta över till en ny utredande enhet. Och det öppnar upp vad vi kallar för verktygslådan för olika tvångsmedel. Och det kan inkludera, beroende på risken, möjligheterna till telefonavlyssning. När det gäller våra juridiska hinder så pratar jag just nu i alla fall bland annat om något som är ett problem när det gäller internationella ärenden. Inom Europa så ber vi vanligtvis om hjälp med ärenden rörande försvunna personer via Sirene-kontoren. Och Sirene står för Supplementary Information Request at the National Entries. Varje medlemsstat har ett Sirene-kontor som fungerar som en nationell kontaktpunkt för samarbetet för såväl svenska som utländska myndigheter. Vi har en problematik. Den lagstiftning som finns i det aktuella landet kan skilja gentemot den svenska lagstiftningen, och av den anledningen kan det vara så att vi inte kan ta fram begärd information. Exempelvis, en begäran inkommer om sökning rörande transaktioner utförda med ett visst bankkort som används av en utländsk medborgare som används försvunnen i Sverige. Spårningen skulle kunna ge en indikation på var personen senast befann sig. Och här kan vi enbart ställa frågor till aktuell bank, ofta med hänvisning till nödparagrafen, men de har ingen skyldighet att svara. Vi behöver ett visst underlag för att göra en riskbedömning innan vi kan avgöra om vi kan ta fram begärd information, och det får vi sällan. Exempelvis kan vi behöva få information från socialtjänsten eller Migrationsverket för att kunna göra en bedömning. Men sekretesslagstiftning förhindrar dem att ge ut den. Det finns även lite andra svårigheter kopplat till det här med utredningarna. Multipla identiteter. I vissa fall har det inte noterats under ansökningsprocessen för en asylsökande att den här personen ansökt ett annat namn tidigare. Det vill säga, man har inte gjort tillräckligt med bakgrundssökningar eller på något sätt missat under ansökningsförfarandet att till exempel registrera fingeravtryck eller göra andra sökningar för att konstatera huruvida den här personen är den personen som de uppger eller om de tidigare har försökt ansöka om asyl då. Vi har också en grupp med okända migranter, det vill säga ärenden där migranter inte har ansökt alls eller inte har hunnit ansöka om asyl, och sen har de då försvunnit från sitt tillfälliga boende. Och när det gäller vissa av de här ärendena så rapporteras det handla om barn mellan 6 och 10 år. Och det är svårt att få fram information från någon, vilket gör att det blir helt omöjligt att avgöra om det handlar om ett frivilligt försvinnande eller ett brott. Det kan handla om trafficking eller vad som helst vad det gäller det här. Och det här finns ett arbete som pågår för att försöka rätta till de här stegen i asylprocessen som gör det här möjligt med de här multipla och okända identiteterna. Men i de fall de har kommit in olagligt i landet så är det en helt omöjlig uppgift naturligtvis. Begreppen försvunnen eller saknad. I Sverige finns det ju ingen möjlighet att göra skillnad på dem, vilket gör det svårt i en riskbedömning. Andra länder har tydliga mallar för definitionerna, vilket underlättar för beslut rörande behov av EFP enligt vissa olika steg som då kan göras. Och en definition av det här även i Sverige skulle ju naturligtvis underlätta hela den här riskbedömningen då.
Gruppen försvunna barn. Majoriteten av ärenden i Sverige som i alla fall handlar om oss handlar om egenmäktighet med barn, där varje region ansvarar för handläggningen. Det finns också fall rörande barn som har försvunnit från särskilda vårdinrättningar där majoriteten återfinns inom en relativt kort tid. Det finns ingen nationell samordning i de här sakerna, men vi har ett gott samarbete med berörda myndigheter och media. Vi kan väl konstatera att det är turligt nog i Sverige så har vi haft väldigt få fall som rört att en okänd person har fört bort ett barn. Men i de här fallen så har vi haft väldigt mycket god hjälp av media och allmänhet. Och det här gäller också de fåtal fall där barn har försvunnit från hem eller skola. Så snart en eftersöksinsats har inletts och insatsledarna bedömt det som nödvändigt har information gått ut i media. Och i majoriteten av de här fallen så har barnet hittats inom en relativt kort tidsrum vid liv och vid god hälsa. Det pågår ett utvecklingsarbete mot ett nationellt metodstöd för utredning av försvunna personer som jag leder. Verksamhetsanalysen pekar på att de viktigaste punkterna för att hitta en lösning är de här svårigheterna som jag har tagit upp lite grann. Och vi har också hittat att det kan behövas förändringar i polislagen eller annan lagstiftning för att underlätta utredningsprocessen i de här fallen. Och där kan ett styrdokument för den juridiska delen ta betydligt längre tid än vad själva metodstödet kommer att ta. Och i vårt internationella, främst europeiska samarbete är intresset för det här metodstödet väldigt stort eftersom det saknas i de flesta andra länder och antalet försvunna generellt i Europa ökar för varje år. Och gemensamma arbetsmetoder gör att vi känner att ett nödvändigt utbyte av informationen skulle underlättas och där har vi också då inlett ett tekniskt samarbete som är kallat för interoperabilitetsprojektet. Och det innebär att anpassningar av existerande EU-system som SIS, alltså Schengen Information System och andra datasystem kommer att anpassas för ett bättre samarbete där vi kan göra sökningar. Och inom ramen för det här interoperabilitetsinitiativet så kommer man bland annat att kunna göra biometriska sökningar, det vill säga fingeravtryck, ansiktsbilder. Blodmatchningar vet jag faktiskt inte, det har lite varit oklart och lite olika uppgifter vad det gäller det, men också en gemensam lagringsyta för en alfanumerisk personinformation och en MID, Multiple Identity Detector, som en funktion för att man ska kunna jämföra de här alfanumeriska och biometriska med varandra. Och det som är en fördel för oss som håller på med den här typen av ärenden är att det här kommer även att gälla försvunna personer. Men det är inte förrän 2023. Så att det kommer ju bland annat underlätta den spårningen av asylsökande och personer i riskzon vad det gäller trafficking. Mycket kort och jag tar gärna emot frågor.